Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Omnipollo dags. Jag vet ju att jag har druckit en Lorelei tidigare, inte en barrel aged, men jag har druckit den. Men jag har tydligen checkat in den, så hopp, okej, där bor man. Lorelei barrel aged, 12,5%, antalsnittet är 4,33. Det är 2100 incheckningar, ratings, eller vad ni ens vill säga. 18 vänner och de har samma, så att, det är inte mycket konstigare än så. Svart kapsyl. Kan väl i och för sig passa till en stout, men vad fan, Omnipollo, ni gör ju massor och har ju konstverk och grejer och special på alltihopa. Varför kan man inte bara ha någon kapsyl med någonting på? Jag vet, jag är lite av en kapsylhitler. Den kostar 95,40 på Bolis. Jag har ju svårt att se att den här kommer vara otäck. Den kommer vara gudomlig. Nyanserad sötrostad smak med inslag av fat, kaffe, chokladkaka, lönnsirap, kokos och lakritsfudge. Wow. Ja, oj. Sötlakrits, lönnsirap. Lönnsirap kanske man kan säga, med sirapstonen. Söt, söt, söt arom. Undrar vad man lägger på för fat. Jag tycker jag får mig en liten... Till det här söta blir det svårt att få den här... Men jag får en vinös ton. Coconut Maple Toast Imperial Porter. Brewed with toasted coconut maple syrup. Det är kokosen som också är... Ja. Ja, obviously. Ja, my bad. Ja, den är ju tydlig här. Förlåt, det borde jag inte ge ett riktigt arsel. Ja, Omnipollo 95 spänn fat. Nej, det måste vara bra. Hej. Sött, lätt nivös. Nivös. Vinös ton faktiskt. Undrar vad man, vad fan hon lägger på för fat. Varför vet jag inte det? Brygg på Dugges. Varför vet jag inte varför man lägger på fat? Störande, Rickard, det borde jag vetat. Maple i munkänslan. Lätt kaffe. Kokos. Efter bitterheten bygger upp. Söt efterklang. Det är komplexitet. Så enkelt är det. Hur trevligt. Adepsnittet 4,33. Här kommer jag ha lite svårt. Det är inte en femma, det är det inte. Fikterna. Måste inte vara skum på den här. Det är ju snyggare när man häller upp, men den var ganska stilla. Jag ska faktiskt ta mobilen. Jag har tänkt att jag måste börja avveckla det där, men det är kul att se. Patrik Boväng. Svart, fin, brun skumkrona. Hade inte så mycket skumkrona jag. Doftar kaffe lite vinöst. Vinös smak av kaffe. Ja, men då är en bra kolsyra. Nej, men min var inte så kolsyrig. Bra bitterbeska. Ja, supergod fyllig välmansed. 4,5. Ja. Och så fint i vinterväxthuset. Vem fan? Felix Andersson. Fin jävla skåningar. Ja, men det är klart att man kan sitta där. Nej, men Patrik Boväng sa ju i princip allting rätt här. Det är ungefär det jag sa. Utom att han hade bra skumkrona och bra bubblor. Det hade ju inte min. Men resten är ju helt korrekt här. Och jag tror till och med jag bara kopierar hans jävla betyg rakt av. Jag tror att det är en 4,5.
Smakupplevelse. Den är lite krokig på smakpaletten hela tiden. Och sånt, sånt får den att tänka till. Och jag bara, visst, 100 spänn, 95. Det är mycket pengar, men det är också en smakupplevelse. Jag har liksom druckit hit nu. Jag kommer sippa på den här en stund. Så att... supertrevligt. Nej, men så Omnipollo, de kan ju. Ja, 4,5. Tja. Thank you.